det här projektet är en del av många delar på Västlänken i Göteborg, E02-centralen som NCC bygger, och det är en betongtunnel med tillhörande stationsdel och är cirka 1,8 kilometer lång. Och där vi bygger en bro över E6-an, ett tråg, en betongtunnel liten men 100 meter lång och en stor stationsdel. The tunnel is constructed in a hard ground conditions, that's one thing. Basically it's founded on the clay. This is actually kind of challenge. Från Peris, eller vi använder Peris formsystem. Vi har en formvagn som vi kör hela tunneln med som cirka 600 meter. Som vi flyttar i 10 meters sektioner som funkar jättebra. Sen har vi även deras väggform MAXIMO. The main function of the carriage is that we are able to cast walls and roof slab together. Owing to that we are saving some time in time schedule. Supporten från PERI har väl, eller är bra, och på detta projektet eller överlag så tycker jag PERI är jättebra. Har jättebra grejer, tekniska bra lösningar, och man får proffsig hjälp då med ritningar, och vill man ha frågor som ska lösas på plats så kommer de ju ut såklart och hjälper oss, och det tycker jag fungerar jättebra. We have a constant assistance with PERI sailors and designers, so we are having quite a fine cooperation, I think.